Hur mycket billigare är en ungdomsbiljett jämfört med en vuxenbiljett procentuellt sett? Så då tar jag ungdomsbiljetten 450, så delar jag den med vuxenbiljetten 675. Det jag får fram här då, vi ska ta nålställa här, 450 delat med 675. Det jag får fram här då, det är ju förändringsfaktorn. Och här får vi då skriva ungefär lika med 0,6667 som är lika med 66,67%. Och så sen så tar vi och drar bort 100% från det här. 66,67% minus 100%. 66,67 minus 100 lika med minus 33,33%, som är ungefär då lika med minus 33%, om vi tar det hela procent här då. Så det är alltså 33% lägre. Så svar: ungdomsbiljetten är 33% billigare.